Men då ser man friendly, en man med Bentley. Bara som är dish, ni här är vishy Fendi. Crazy eller stupid, man såg på Hoochie. Bara som är dish, är vishy med Gucci. No, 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 no. Man som tog till söndag när det får mono. No, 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 no. Man som tog till söndag när det får mono kiko. Så det är den värsta lupe och när du tar då. Eller podcastar till ditt mån för du kvar. Hej dig du amma, vi spår mu amma, för du jämt amma. Numren amma, ämnen amma, vi spår mu amma.